Då ska jag lösa den här uppgiften och jag löser med ett ekvationssystem. så Jag börjar med ett antagande. Antag att en vuxenbiljett kostar V kronor. Och antag att en barnbiljett kostar... B kronor. Sådär. Så får jag att tre stycken vuxenbiljetter plus tre stycken barnbiljetter kostade 420 kronor. Och två vuxenbiljetter. Och en barnbiljett kostade 225 kronor. Så där får jag ett ekvationssystem som jag kan lösa. Och det jag gör här, det är att jag väljer metod. Och jag kan välja här då antingen substitutionsmetod eller addition. Vilken jag nu tycker fungerar bäst. Och jag väljer här då att multiplicera den här andra raden med minus 3 och köra additionsmetoden. Multiplicerar jag andra raden med 3 så får jag följande ekvationer. Första händer det ingenting med. Den andra blir då minus 3 gånger två. Det blir minus 6 v där. Sen blir det minus 3 b. Och så sen har jag minus tre där. Kvällen är sen så jag kör det här. Minus 3 gånger 225. Det blir minus 675 då. Sätter det inom de klammer här. Och så kör jag min additionsmetod. 3 minus 6 Det blir minus 3 V. De där två tar ut varandra. Och så sen får jag 420 minus 675. Och Det blir 255 med ett minustecken framför sig. Så där, så jag har att minus 3V är lika med minus 255. Jag dividerar båda sidorna med minus 3. Så där, så minus 255 delat med. Minus 3 Sådär, det blir 85 Sådär, så jag får att en vuxenbiljett kostar 85 kronor. Och då kan jag lösa ut vad en barnbiljett kostar genom till exempel ekvation nummer 2. Jag kan välja ekvation 1 också, det spelar ingen roll. Men jag har 2 gånger 85 då. Plus en barnbiljett är lika med 225. Jag subtraherar med 2 gånger 85 på båda sidor Så får jag att en barnbiljett kostar då 225 kronor minus 2 gånger 85. Så jag tar 225 minus 2 gånger 85. Och då får jag det till 55. Så b är lika med 55. Så svar då. En barnbiljett kostar 55 kronor.